Premenstruellt syndrom, alltså PMS, drabbar 10-15% av alla kvinnor. Programledaren och influencern Hanna Persson är en av dem. Och för att öka kunskapen har hon nu gjort dokumentären PMS Forever för SVT Edit. Vi tar och tittar på ett klipp. Min PMS är väldigt så ihopkopplad med ångest och oro. Dels som ångestkänslor i sig, men också ångest över att man har agerat på ett sätt som man inte liksom vill eller känner igen sig själv i. Alltså det sista jag vill är ju att såra någon, och speciellt när man har blivit förälder. Jag minns så många gånger när jag har bråkat med folk. Mina syskon, typ min partner. Jag har användning av min PMS. Jag får ju ut mina känslor då under 3 dagar i månaden. Då ringde jag en kompis som sa du måste ringa psykakuten. Till slut så fick jag börja på antidepressiva. Och då blir det att när jag får min PMDS så känns det inte lika jobbigt. Hur ska jag hantera det? Vad ska jag göra? Ett alternativ är ju liksom omfamna det. Jag måste vara schysst mot mig själv, jag måste informera andra. Eller så kan man ju gå på det här spåret att jag medicinerar. Jag vet inte vad som är bäst. Några röster från dokumentären där vi benämner PMS och PMDS, och vi ska reda ut skillnaderna mellan dessa två diagnoser. Välkommen hit, Hanna. Tack. Ja, alltså hur kommer det sig att du började fundera över din PMS och kände att du faktiskt vill göra den här dokumentären? Ja, alltså jag har ju haft PMS så länge jag kan minnas. Alltså sen jag fick min första mens. Mm. Så att fundera kring min PMS har jag ju liksom alltid gjort, alltså sen tidiga tonåren. Så. Typ ska det vara så här? Ja, eller? Ja, men precis. Att jag har ju känt att det har varit någonting konstigt. Och sen har jag också en mamma som har haft PMS och medicinerat för det och pratat ändå liksom om sin PMS. Så att jag förstod ju, jag hade ändå turen, för det har ju inte alla. Jag hade ändå turen att ha liksom en förälder som förklarade tidigt vad det var. Och sen så hörde ju SVT av sig då, hade ju läst om det här, för jag har ju skrivit mycket om, jag har ju bloggat halva mitt liv, och då har jag skrivit mycket om min PMS i bloggen. Och då hade ju SVT läst det och funderat på om de skulle göra en dokumentär, och då tänkte jag att ja, men det här känns ju som en fråga som är viktig att lyfta. Mm. Alltså för en som då inte kan få PMS, hur kan du beskriva, hur liksom, vad är känslan, hur blir du när du har PMS? Ja, alltså det är ju säkert olika för alla, det har jag ju märkt när jag gjort den här dokumentären också, men det som jag som generellt och för mig så är det ju alltså humörsvängningar. Jag kan ju liksom tydligt känna att vad som är liksom PMS-ilska och vad som är vanlig irritation. Det är klart att man får ju ha ångest och vara arg annars också. Men just under PMS-en så blir ju alla känslor liksom lite uppvridna, kan man säga. Och för mig har det varit mycket, ja, men som jag säger i dokumentären också, mycket ångest men också mycket ilska, nedstämdhet och liksom ett självtvivel. Skulle jag också säga. Att det är som ett tvivel på allens val i livet. Vem är jag? Vad har jag gjort för val? Ska jag vara i den här relationen? Och, ja. Och det har jag märkt också att många vittnar om att just det där självtvivlet är vanligt. Ja, du är ju långt ifrån ensam om de här besvären. Ja, tyvärr. Vi ska reda ut lite grann vad PMS är och den mer då allvarliga formen som vi hörde med klippet här då, PMDS. Och det gör vi tillsammans med gynekologen Helena Kopp-Kallner. God morgon, Helena. Du är med oss på länk. Men kan du berätta, vad är skillnaden mellan PMS och PMDS? Ja, PMS är ju variationer i humöret då, som uppkommer innan mens. Det är ju en slags överkänslighet mot gulkroppshormon då, som är ett hormon som kommer efter ägglossningen hos kvinnan. Medan då PMDS, då har man sådana grava besvär att det ger problem i livet. Och det ska vara på ett påtagligt sätt. Det vill säga att kvinnan, precis som Hanna beskriver här, man får ångest över att man har betett sig på ett sätt som man inte tycker är rimligt. Man förstår inte, hur kunde jag må så här, nu mår jag bättre. Man gör andra illa på ett sätt, man säger saker som man sen liksom nästan skäms över. Man kanske drar för hårt till sina barn, kallar barnen för idioter, någonting man aldrig skulle göra annars. Mm. Så att det får konsekvenser i det dagliga livet. Och gör helt enkelt kvinnan olycklig, och då har det gått över till att liksom ha en PMDS. Hur allvarligt kan det bli? Nej, men det kan bli fruktansvärt allvarligt. Det finns ju kvinnor som känner att de vill kasta sig framför tåget en gång i månaden. Mm. Det är ju så fruktansvärt, så ska man ju verkligen inte behöva må.
Häng kvar med oss, Helena. Men Hanna, du berättade i dokumentären att du inte riktigt vet hur du vill göra, om du vill medicinera eller inte. Varför är det ett svårt val? Ja, men jag tror att det som är speciellt när man har PMS, det är att man mår ju väldigt dåligt under en kort tid. Att det, under de dagarna då man mår liksom piss, då tänker man ju att jag gör vad som helst för att det här bara ska gå över. Och då har jag absolut suttit och googlat på medicinering och pratat med kanske kompisar som medicinerar och sådär. Men sen går det över. Och då är det som att man tänker, jaha, men vad nu? Det kanske nu liksom, inte var så farligt nej, men ändå. Precis. Att det, så att varje månad blir det ju liksom om, alltså att man hamnar i det där spåret, vad ska jag göra? Och sen så tar man aldrig upp det riktigt. Nej. Men nu i och med den här dokumentären, så då träffar jag också en läkare och pratar mycket om medicinering och har ju fått upp ögonen för det. För tydligen så är ju, nu vet jag inte vad du säger, men tydligen så funkar ju medicinering mot PMS. Har liksom bra utfall, alltså att det funkar. Ja, men för det är väl så, Helena, det finns väl väldigt mycket hjälp att få, tack och lov. Ja, men det finns hjälp att få. Jag upplever att problemet är att det är ganska få doktorer som jobbar med det här. Vi då som jobbar med det här och tycker att det är angeläget att träffa de här kvinnorna. Vi skulle ju gärna vilja ha ännu fler behandlingsmöjligheter. Och jag får ju mycket mejl från liksom kvinnor över hela landet och även utomlands ifrån liksom, som undrar vart ska jag vända mig? Och jag känner att det är ganska få som arbetar med det här. Så vi skulle behöva bli fler som känner oss trygga med att ge medicinering. Och vad medicinering säger du? Vad finns det? Vi har en lista här på vad man kan få hjälp med. Alltså. Precis. Antidepressiva läkemedel står det. Just det. Och antidepressiva läkemedel, det är ju såna här SSRI. Och det finns ju flera olika stycken då. Och då tar man dem precis bara de dagarna egentligen som man har besvär. Så det är inte som när man tar mot depression. Depression är ju någonting som man har varje dag hela tiden. PMS har man ju bara under vissa dagar i månaden. Och de dagarna i månaden så tar man läkemedlet. Och då är det som att de lägger en dämpning på det här. Och det tycker ju många låter liksom obehagligt när man ska dämpa humöret. Men vi är ofta personer som mår bra som tycker att det låter obehagligt att man ska dämpa humöret. Utan de här kvinnorna som har de här bekymren, de tycker det låter behagligt och bra. För det är precis det de vill. De vill inte ha de här djupa dalarna och de här aggressivitetsutbrotten. De vill ha en dämpning på det här. Så det är det första alternativet. Och det andra alternativet, det är ju att man helt enkelt ersätter gulkroppshormonet i kroppen med ett konstgjort. Och då gör man det med oftast p-piller. Just det. Och då kan det låta konstigt liksom, att man ska ge då ett konstgjort progesteron istället för kroppens eget hormon. Är det inte bättre med naturligt än med onaturligt, är det de många som argumenterar. Men det finns det väldigt, väldigt mycket bra forskning på som visar att nej, det som är onaturligt är i det här fallet bättre för kvinnan. Hon mår bättre på det. Och Helena, den sista punkten är konstgjort klimakterium, och den hinner vi jättekort, får du bara förklara den. Nej. Ja, det är ju helt enkelt att om man inte har ägglossning och befinner sig i klimakteriet, då kan man inte få gulkroppshormon. Och det är ju en specialistbehandling. Tack så mycket till er båda två för att ni ökar kunskapen kring detta. Och mår man dåligt så ska man förstås söka hjälp. Tack så mycket.